Peppe försvinner, låt oss se på snygga röven på spruta. Hallå, helt ärligt, hon har platt röv så det är ingenting att kolla på. Jag gillar min röv. Du ser ju inte ens, det är därför. Du, hur har ni vid all my mirrors? Vart står ni? Men vi sa precis det. Stryk ska han ha. Jag like that. Vad fan vill du då? Jag vill ha en burgare utan äckelpäckel, tack. Dra till helvete istället. Nej, men burgare. Fuck you! Jag menar allvar, stick åt helvete. Dumma jävel. Vad vill du ha för något då? En vanlig burgare. Ja, du kan också gå och dra till helvete. Vadå då? Du är hans polare. Nej, men vad fan. Jag bryr mig inte ett skit. Kom igen, du är pengar till dig. I don't give a fuck. Stick härifrån. Idioter kan dra åt helvete. Hej då. Men vadå då? Dra åt helvete. Ja, men gubbgiven. Tacka din kompis att han är dum i huvudet. Ja, ja, ja. Bye bye San Diego. Hej. Kommer ni till Way Out West? Hjälp, hur kan du ha så bra tålamod? Dina kompisar är här igen. Är det bara jag nu? Jag skiter i. Och? I don't give a fuck. Kom igen nu. I don't give a fuck. Sådär, varsågod. Var det en idiot i kompis är inte mitt fel. Hejdå. Men jag gillar inte det sant. Då har jag stått tillsammans. Tror du jag bryr mig? Ja, inte ett jävla dugg. Du bryr dig, du måste jag inte ett skit, ser det ut vad jag bryr mig? Ja, lite grann. Inte ett skit. Det gör du visst. Ja, gå och spendera dina pappas pengar på McDonald's istället. Men ja, det är inte bara att säga, är upptjänade. Ja, ja. Det lovar jag. En burgare. Pappas företag. Nej, sorry. En korv då. Nej, sorry. Kom igen, jag vet att han är en idiot. Ja, det borde jag ha sagt till honom på en gång. Ja, men jag visste inte att han skulle säga något sånt där. Nej, men då får han skylla sig själv. Det är polarens ansvar att se till att polaren beter sig. Tryck på röd. En gång. Så, och sen fyra siffror. Kör igång. Vad ska jag göra för att få börja? Nu ingenting. Kommer imorgon om du har tur, om jag glömmer bort dig. Nämen. Jo, men nämen ja. Jag tror att det är allvarligt. Ja, jag tror också det. Jag är totalt allvarlig. Ja, jag tror det. Och du vet på YouTube att jag är mer allvar också. Vill du ha kvitto? Så jag kan inte få någonting. Inte ett skit. Inte säkert fäcker bara. Fråga din mamma, hon är räckliga. Hörru, du... Vadå? Och du ska picka fingret ut med händerna från min vagn. Vadå då? Vad får jag ta dem här för? Är du dum i huvudet? Ja, men du kan inte snacka skit om min morsa. Ja, du, stick härifrån istället. Ja, men du snackar ju skit om min morsa, det kan jag sticka. Tror du jag bryr mig vad du gör? Du är dum i huvudet i alla fall. Rör inte mina grejer. Vadå då? Jag får inte ta en servett eller? Jag står och handlat här. Va? Har du handlat här? Nej, men jag får ju inte handla här. Välkommen hit. Hej då. Kom. Jävla stora med. Hej. En vanlig dag på jobbet. Jag vill bara kolla på korven. Kolla på korven. Ja, det finns ju. Hemma hos dig. I like what I see, so any place. Ja, den här starka korven som man har sett. Vilken är det? Det är den. Den här råna. Vågar du det? Nej, jag vågar inte.